hoppas att ni hittar. Knäck, toffé, karamell, cola. Och en beska. När man luktar på den så får jag första jag luktar in som en riktigt mycket grönsakssallad eller något sånt där. Mycket grönsaker, det finns det i den. När man dricker den så kommer alla karamelltoner, brändhet, knäck, alla de tonerna. Och avslutningen så är det rena rama fruktskålen.